förra att det var Agnes. Jag kommer lägga ut en roligt träd. Oj, vad ska de heta? Vad kan heta? Kröma kanske? Eller bajskorv? Ja, jag tar på den här. Den heter bajskorv. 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 Visst är det tråkigt. Oh my god. Vems finger är det här? Sluta filma. Toffa. Gå, jag vill inte vara med dig. Agnes gjorde så en av mina videos blev det är Agnes som säger helt utvecklingsstörd. Du kanske vänder på den, då ser man. Ska du göra en video när vi gör dipp? Kom grabben, ska vi göra något roligt? Är du med? Kom då. Jag har 3 videos och alla har lagts. Oj, får jag lämna? Alla där jag blev arg och ledsen. Jag kom alltid ner.